2024 händer en av de största händelserna i svensk jaktbransch i modern tid. Saco Sverige och Amotech Sverige går ihop och bildar ett gemensamt bolag. Outdoor Enterprise Sweden AB. Och vi kommer att hantera alla varumärken som ägs av Beretta Holding. Plus ett antal andra starka varumärken i svenska jaktbranschen. För dig som jägare, sportskytt eller vad du använder våra prylar till så spelar det här ingen roll. Du kommer att hitta våra produkter hos våra härliga återförsäljare precis som vanligt. Men den stora skillnaden, det blir här i den digitala världen. Oavsett om du följer oss på YouTube, Instagram, Facebook, hemsida, vad det än må vara. Se till att du har koll på vår nya logga, för den ser ut så här. Så det är den du ska se till att du följer, de kanalerna som har den loggan. Så att du inte hamnar hos någon av våra internationella kollegor. Så se till att du följer oss på Instagram, YouTube, Facebook och har koll på vår nya hemsida. Så att du inte missar någonting av den här spännande resan som vi börjar på nu.